Hola a todos, yo soy el Víctor Santos Caballo. Yo como vengo de Valencia, en Estados Unidos, en Barcelona, preciso. Yo he sido inhopado por esta ledning que va a venir a su hopa en David por resa, porque es el semestre, yo entiendo que es el semestre. Så ikväll vi kommer gå igenom lite det här tips om ni kan ta med när ni är ute på krogen, om ni vill plocka med någon hem, valfritt kön. Så det kommer vara lite tips. Så häng med på en fiesta utan jodet i och det kommer vara fiesta. Salud!